God morgon, kanal. Jag satt och läste lite grann sent igår kväll när Vattenfall beslöt och kommentera stoppet som har blivit i Ringhals 4. Ringhals 3 går för fullt, men Ringhals 4 står till sista januari. Jag tror det blir längre, ja. Tydligen så är det så att man har gjort sitt underhåll och man har bytt bränsle. Men när man ska starta upp så hade man glömt en skiljevägg, en avskiljare. Och den ställde till det då så att kylvattnet inte funkade som det skulle. Det som hände var att en effektblockerare, alltså för att inte kärnkraften ska gå, reaktorn ska skicka ut för mycket direkt, så kan man öka på successivt eller minska. Effektblockeraren slog till och smälte. Den är alltså specialdesignad, den där jäveln. Det som stör mig lite grann i det här, det är dels att vd:n går ut och säger att personalen ska inte klandras. Det var ett oavsiktligt fel. Vi ska se över våra rutiner. Vi ska nu specialträna vår personal innan vi gör själva bytet. Så vi ska bygga ut en exakt identisk anläggning för att kunna byta den där. Jaha. Så att på våra kärnkraftverk i Sverige då, som drivs av Vattenfall, så har vi alltså inkompetent personal. Eller de andra länderna som har kärnkraft, de måste ju titta på Sverige och fundera om vi inte är riktigt klok. Eller bäva inför att snart kommer någonting att ske, på grund av att vi inte riktigt vet vad vi håller på med. Och jag får i alla fall känslan så här, att om vi ska hålla på så här och lägga ut miljarder på Ringhals, så ska vi lägga ner reaktorer på Ringhals efter vi har renoverat Ringhals. Sen har vi två reaktorer kvar som ska gå för fullt. Då klarar vi inte av att hålla de jävlarna för fullt, utan vi ska stymla till det på grund av någon anledning. Mest troligt dåliga rutiner och att folk inte kan läsa och följa en instruktion hur fan man gör. Och nu pratar vi inte om en motor för 10 000, utan nu pratar vi alltså om flera miljarder, plus att det är miljontals människoliv som står på spel om det händer saker. Vidare så tycker jag ju att vd:n för Vattenfall skulle ju gå på knäna och säga: förlåt Sverige, vi har gjort ett stort fatabelt misstag nu, men för att kompensera det här så tar vi och sänker alla elräkningar med hälften under november, december, januari, februari, om inte kärnreaktorn är igång i februari. Då tar vi även februari. Och alltså det är ju det mänskliga man kan göra. För att varför ska vi skattebetalare drabbas av att det tabbas och ha sig i en verksamhet? Det här får ju ansvarsförsäkringar och grejer lösa ut. Det här är ju ingenting som vi ska betala för. Att de är dum i huvudet och inte klarar av att göra det mest banala i sin verksamhet. Om de säljer en tjänst som att tillverka el, ja, men kan inte de göra det? Nej, men då får de ta sin smäll för att de har ställt till det för sig själv. Det är ingenting som ska drabba mig som kund. Och det här kommer även att påverka Moderaternas
budgetförslag med elkassan. Var så säker. Det blir mindre vinst att plocka ut. Men, det är en senare fråga. Sen ser jag då att vi har Riksbankschefen står och säger, nej men ring. Ring ett samtal till er bank och säg att ni vill ha amorteringsfritt. Ja, jag vet inte vad man ska säga längre. Alltså, det må vara knapert va. Men du har tagit ett lån för att köpa en fastighet eller liknande. Du ska betala bort det där. Det är det som är hela poängen med att du tar ett lån. Det är att det ska betalas tillbaka. Annars har ju bankerna levt på en falsk trygghet. Och jag vill inte vara med och rädda några mer banker ekonomiskt. Jag får slita för att betala min amortering. Och jag kommer fortsätta. Även om räntan går upp till 4% för mig. Så kommer jag fortsätta betala min amortering. Och ja, jag vet inte. Hela poängen är ju liksom att man ska bli skuldfri. Man ska inte sitta kvar i det jävla träsket. Men ja, jag förstår inte. Folk resonerar att ja, nej men vi ska ha miljonlån åt alla håll. Jag har ingen miljonlån. Jag vill inte ha det heller. Jag skulle få dårdimpen att veta att jag skyldig massvis med miljoner. Det är nej. Nej, för fan. Alltså de pengar jag har kvar på fastigheten att betala, det är tillräckligt. Det är fullt tillräckligt. Och till syvende och sist så är det liksom bara det att så länge du inte har betalat grejerna, anser jag. Alltså du har inte betalat lånet. Då äger du inte det du bor i heller. Eller sitter och åker bil eller någonting. Du kan ha betalat bilen på bilförsäljaren med lånet. Men bilen i sig äger du ju inte förrän du har betalat ditt lån. Så det här är liksom helt horribelt för mig hur folk tänker och agerar. Jag förstår inte. Och jag förstår inte att man bara rycker på axlarna och säger nej men ja, sista januari, ja, det blir bra det. Får kunderna ta. Ja, jo, men nu är det så att Vattenfall är statligt. Så det är inte kunderna, det är vi medborgare och skattebetalare som får ta den här smällen. Skillnad vore om vi hade haft en inhemsk marknad och kunna pungslå våra kunder utomlands med det här. Alltså tagit avansen vi får när vi säljer och betalar den här biten med. Men nu har vi inte det. Så jag förstår inte riktigt hur folk tänker. Jag blir mållös. Och det är inte ofta. Men nu ska jag ta och byta om, tänkte säga. Men klä på mig lite. Så ska vi ta den här vandringen. Och så har vi en film att göra om lite varg idag. Vad är varg? Vad är martall? Vad har vi för defekter? Och varför ska vi inte spara martall och vargar i beståndena? Vi kör det, så får vi se. Trevlig morgon på er. Tjo.